Daniel Wäjersten avrundar den här V75-omgången och vinner bronsdivisionens final med chit-chat. En andra plats. Kommer du någon skötare? Nej, hon är Frankrike. Du har någon extra skötare, va? Ja, det är mycket att hålla reda på Frankrike och Sverige. Men en andra plats var det med Perkins och nu blev det seger. Ja, de var jäkla bra bägge de här två hästarna här. Så det var bra avslut på dagen. Skönt. Mycket. Ta oss igenom loppet med chit-chat då. Det löste sig optimalt måste jag säga. Det var lite körning från början där mellan Flemming och Johan. Och sen, ja, det var ju två tuffa konkurrenter som kivades lite. Och sen ja, fick vi gå ut 900 kvar. Jag tänkte kanske bli lite tufft. Men nej, han vann på jäkla bra sätt. Vad härligt. Vad väntar honom nu? Har du någon mer plan? Jag vet inte, han är ju väl en 900 000 på sig nu så att han är väl uppe i silver misstänker jag. Vi har lite planer på Frankrike faktiskt och för hästen också. Han har aldrig gått barfota någon gång i lopp så det tror jag är en riktigt bra växel. För att det har varit lite, han har vunnit väldigt många lopp men lite krokig väg och sådär så att det har inte blivit av helt enkelt. Hur ser det ut i Frankrike för din del nu? Var du där på julafton, Great Skills? Jajamän. Hur var det? Nej, det är en upplevelse med allting där nere. Det är mycket nytt och lärorikt. Hon gick bra. Greta som vi kallar henne, hon mötte riktigt bra hästar och hon kommer säkert bli bättre för varje lopp hon får på vinsen. Hur många hästar har du där? Ja, nu har vi bara en då efter lite tråkiga omständigheter. Men det ska åka ner i nästa vecka med två till då, så att blir det tre hästar i början på året. Vi ska säga för dem som inte vet, det var Titan Yoda som dog efter ett av loppen. Ja, precis. Samma ägare som till Chitchat här, så att det var tungt. Hur går man vidare efter sånt? Jag vet inte, det är ganska svårt. Jag förstår det. Men en sån här sak kan väl i alla fall värma? Absolut. Stort grattis. Tack, tack. Daniel Wäjersten avrundar som sagt var V75 med Chitchat.